Is it alright if I come round? Is it too late if I come now? Would you stay up to figure this out some way? If I stay here, would you come back? If I stay cool, would you be mad? Would you want me if I want you that way? Cause all I can think about is coming over, coming over. Idag är den 26 juli och just nu befinner jag mig i Barcelona med Angelica. Vi är här på semester och vi kommer igår kväll, så idag blir vår första heldag här i Barcelona. Som jag då tänkte att ni kan få hänga med på. Så nu har vi precis fixat oss klart och vi ska nu gå till ett frukostställe vi har hört väldigt bra om. Så dagens outfit är ett set från Mad Dating. Väldigt snyggt set, första gången jag använder det. Så jag tar från Monkey och Skål. Okej, så nu sitter vi på Brunch & Cake, ett jättemysigt typ café som vi har talat om. Och vi har beställt, eftersom klockan närmar sig 12 nu, så har vi beställt en drycke. Vi har beställt brunch, combo, saibo och en avocado toast som ska bli jättegott. Sen ska vi traska runt lite här i stan. When I've lost my way, need someone to hold. When I'm scared and freezing in the cold. When I've lost my will, searching for a light. You remind me things will be alright. I can be stronger, I can be smarter. If I just ask for a new chance, I can restart. Oh, I can run faster, I can jump higher. Som ni såg i klippet tidigare. Och så står vi här vid stranden som ser ut ungefär så här. Och där borta, i den där byggnaden, där vi har de serverar goda drinkar och bara ett fint hotell. Så dit ska vi nu. Senare och vi har äntligen sminkat oss klart. Dock så har klockan dragit iväg rätt mycket. Klockan är runt 9:30. Så vi ska gå ner och äta middag nu och sen så får vi fortsätta med hår och klänning och sånt. Men nu ska vi alltså äta middag. See ya! Don't wanna be ya! Så nu ska vi på restaurang och köra lite snabb middag idag. Pizza, första pizzan för resan. Det ska bli... Ja, du har redan sagt att vi ska gå ut. Vi ska bara äta det här nu och sen går vi igen. Woho! Där, nu har vi äntligen fixat oss och klara och ska nu ut och partaja då. Men ja, systemkameran får då stanna hemma så vi... Vi får se hur mycket film det blir, men jag tror knappast det blir någon, men... Nu kör